Limpan och Sören har tagit sig från Båsta till västkustpärlan Varberg. Och här har vi träffat på en liten en bekanting, Marie Åkerfeldt och hennes kompis Anna. Serverat idag egentligen? Den här platsen Ankaret, Marie, är det en ställe som du brukar gå till ofta? Har du varit någon gång i år, Marie? Jo, ja. Men nu är det du som är intressant. Ja, och vad får vi inte missa i Varberg? Ja, nu får vi inte missa fästningen. Vi har en av de kända sakerna i Varberg. Och så har vi strandpromenaden som går längs med havet här. Massa vikar. Vi är här med oss. Limpan och Sören har det trevligt här i Varberg på Ankaret. Vad har vi fått träffat? Tilla Marie. Hej, hej.